Jag ska bestämma v'r och det första jag gör det är att jag bestämmer hur volymen ser ut. Eh, volymen på en kon som det här är då, bestäms av bottenarean multiplicerat med höjden genom 3. Och här så får jag veta att diametern är 2r och det betyder då att radien här, den måste vara r. Så bottenarean är då en cirkel, alltså pi multiplicerat med radien i kvadrat. Och så sen höjden är då två stycken r. Så jag ska multiplicera det här med två stycken r. Och eftersom att det är en kon och den är spetsig så ska jag dividera volymen med tre. Så det här kan jag ta och snygga till lite grann. Så volymen är alltså detsamma som pi Sätter tvåan före piet så jag får 2pi. Och r i kvadrat multiplicerat med r blir r upphöjt till 3 genom 3. Så här har jag ett förfinat uttryck för den här volymen. Och så sen då v prim av r. Då. Där så ska jag derivera med avseende på radien. Jag får då 2pi som är en konstant då Multiplicerat med den här exponenten som kommer ner före så det blir multiplicerat med 3. Och så sen får jag radien och så ska jag minska exponenten med 1 så jag får 2 genom 3 här. Och sedan ser jag att jag har 3 genom 3. Det går att dividera 3 med 3 och 3 med 3 så det går en gång. Så så prim av r blir då 2pi multiplicerat med 1 multiplicerat med r kvadrat genom 1 som är detsamma som 2 pi r kvadrat på det där sättet.